Så, då ska vi kolla på en ny video här och göra en uppgift eller en övning i programmering. Vi ska skapa en funktion. Vi skapade just en funktion som testar om ett tal är ett heltal. Nu ska vi testa skriva en funktion som testar om ett tal är delbart med 2, om det är ett jämnt tal. Så, skriver en kommentar först. True if the argument is an even number. Otherwise false. Function is even, vad den här heter, alltså number. Målsvinge, enter. Spara. Spara är alltid bra. Och då kan man ju då fundera här igen. Så här, hur ska vi kunna läsa det här? Kolla om ett tal är ett jämnt tal. Ja, vi kan dela med 2, då ska vi ha ett heltal. Liksom. Eller så här, vi kan kolla om 2 är en multipel i det här talet. Man funderar, funderar, funderar. Men nyckeln i det hela, det som vi ska lära oss den här övningen, är att vi vill återanvända en funktion som vi redan har skapat. Det här som testar om ett tal är ett heltal. Så, vi kan lägga in här if. Nu ska vi se. Is integer number delat med 2? Måsvinge. Return true. Else return false. På det här viset. Det vi gör, och det här är alltså banalt på sätt och vis och helt briljant på ett annat sätt. Istället för att skriva en ny funktion som kollar liksom om det här talet är jämnt, så kollar vi om talet delat med 2 är ett heltal. Och vi ska snygga till det här lite bättre, men vi testar det här först. Det är alltid bra att testa. Lika med is even 22. Plopp, true. Lika med is even 23. False. Sen kan man bara säga, ja, men om vi har minus 23 och testar om liksom olika edge cases. Det är alltid spännande att se om man kan få programmet att spåra ur. Och i det här fallet är det inte jättesvårt att få det att spåra ur. Om vi till exempel skriver banan här istället. Då ser den, någonting är konstigt. Ja. Ångrar det, så går vi tillbaka hit. Vi ska ta och snygga till det här lite mera. Istället för att skriva som ett värde här, kolla om det här är integer, då får vi tillbaka true eller false. Får vi tillbaka true så ska vi returnera true. Får vi inte tillbaka true så ska vi returnera false. Ursäkta. Så kan vi göra så här. Return is integer. Oops. Genom 2. Det där talet genom 2. Och bara radera resten av raderna. Tjoff. För det vi får tillbaka här från is integer är true eller false, och det är det vi bara ska skicka vidare. Och här har vi på sätt och vis minskat läsbarheten. Jag hade kanske klarat det här bättre eller fått högre läsbarhet om vi hade behållit de här if-satserna. Men inte jättemycket alltså. För det vi returnerar, det här är ganska läsbart. Du ska skicka tillbaka, eller en funktion ska skicka ur sig om talet genom 2 är ett heltal. Och det går att läsa rakt av. Dessutom är det snyggare och elegantare. Så vi håller på det här viset. Vad har vi lärt oss här då? Ja, men vi har lärt oss igen att när man får en sån här uppgift, eller övning, när man ska göra något, så blir man tvungen att fundera över vad är det som ska hända? Hur kan jag uttrycka det i kod? Liksom saker som ska ske i ett program. Eller vilka delar behövs i programmet för att det här ska fungera. Vi har lärt oss att återanvända kod är en bra grej. Och sen så har vi också lärt oss att lite grann, vi kan skriva på det här viset snabbt och smidigt, kort, effektivt skriva kod på det här viset. Vi får lite elegantare, vi kan känna oss lite nöjda och smarta efteråt. I nästa övning så ska vi titta på det här taget ett steg till. Vi ses där. Hej då!